Hej och välkommen till mig. Nu ska jag testa en öl som heter Eriksberg. Den här tycker jag är ganska lik Falcon i smaken. Fast den här är mer, ännu mer smak än vad Falcon är. En väldigt bra kapsyl kan jag tycka. Den här flaskan kostar 18 kronor. Och det är en 5,3. Så den är inte så jättestark. Dock så är den här ganska mörk. Det kanske ger. Eller den är inte svart, men den är bärsten någonting däremellan kanske. Det kanske gör att den blir lite mer smak i sig så. Jag vet inte, men. Där ser ni 5,3. Ska jag försöka läsa för er vad det står på flaskan. Eriksberg, en god historia. Alla bär på en god historia. Vår tar sin början 1864. När bryggmästaren Olof A. Andersson grundar Eriksbergs bryggeri. Till det adderar vi Sigstilsmärkt kornmalt från Tosterups slott på Österlen och tysk humle för en uppfriskande och fyllig karaktär för liksom goda historier. Bygger ett riktigt gott öl på goda ingredienser. Det kan jag hålla med om. Dock så har jag provat Eriksberg på fat och flaska. Och jag känner inte jättestor skillnad på fat eller flaska. För många tycker att Eriksberg på fat smakar mycket mer än i flaska. Och jag tycker inte jag känner jättestor skillnad alltså. Luktar lite aprikos. Någon slags honungssuttma kanske lite. Ta och smaka på den här då. Jag tycker den här är väldigt, väldigt god. Dock så kanske jag inte köper den jämt, men när jag vill ha någonting som är lite tyngre, för den här är lite tyngre i sin malthetsbas än att dricka liksom en ljus lager så tycker jag att den här är väldigt bra. För oftast vill man bara ha någonting som är väldigt lätt och lättdrucket. Men den här är lite tyngre, lite svår att dricka, mer än njutningsöl skulle jag vilja påstå. Bolaget säger maltig smak med inslag av ljust bröd, honung och aprikos. Ljust bröd vet jag inte. Någons honungssötma finns säkert där. Aprikos är definitivt där. Men testa den här jättegärna nästa gång ni går ut eller går till bolaget. De flesta ställen har den här på fat eller på flaska. Så det är bara att testa. Ha det bra allihopa. Hej då.